Hej. Titta, vem är här? Hej, jag heter Fredrik. Jag är kompis med Tilda. Feki kallar vi dig. Ja, ni kallar mig för Feki. Jag heter Fredrik. Feki, var är vi? Vi är hemma hos mig. Berätta, Feki. Vad håller du på med? Vem är du? Jag är Fredrik Furu. Jag är 31 år gammal. Jag kommer från Jakobstad ursprungligen. Finland, Stockholm, om ingen visste det. Jag jobbar som musiker, låtskrivare. Heltid? Heltid. Fulltid. Mm. Alltid. Och vad är det? Allt för mycket tid. Nej, inte så mycket. Det är ju roligt. Man får jobb med det som man trivs med. Älskar och trivs med, ja. Mm. Så, och nu har jag släppt en skiva. Som heter? Som heter Hollywoodhjärtan. No. Det handlar om att man... Eller namnet kommer från att man, jag tror på den här riktiga filmromantiken. Den börjar snöa i rätt tillfälle när man står och pratar med sin mamma eller no. Ja. Men i alla fall. Är du en drömmare? Jag är väl en drömmare. Ibland. En realistisk drömmare. Då. Det var en skön kombination. Ja. Jag sa i en intervju här att jag är vettigt passionerad. Det tycker jag var också ganska sådär... För du måste vara strukturerad, men sen när det gäller att vara passionerad och prestera, så då måste man faktiskt tillåta sig att sväva ut i sådana mera utsvävade grejer. Vad härligt. Mm. Men okej, du kommer från Jakobstad, Finland, Stockholm. Men flyttar du till Finlands Oslo, Vasa, jag vet inte. Vasa är ganska fint. Du kommer ju härifrån Vasa, så du vet ju bättre än jag Vasa. Men jag har bott här i 11 år nu, så jag börjar känna mig ganska som... Du trivs? Jag trivs jättebra. Nu speciellt när jag har en egen lägenhet som jag trivs i och som jag har fått fixa till själv. Sånt. Ett hem. En hemmastudio. Jag kan göra allt här vad jag vill, liksom. Nästan. Skönt. Förutom gå i bastu. Ja, vi konstaterade då vi var på husvandring att... Du borde ha byggt en bastu. Säga till dem. Som om inte skulle duga. Nej, Fredrik, du har ett jättefint hem. Tack. Men okej, bott här i 11 år. Under de 11 åren, vad har hänt? Jag vet ju vad som har hänt. Det börjar med att jag kom hit för att studera journalistik. Så jag är faktiskt färdig journalist. Oh. Yes. Så jag jobbar på Vasabladet och Jakobstads tidning. Det är alltså... De lokala flaskorna. Ja, lokala tidningar. Och sen så tog musiken över handen i något skede. Och så kom jag med i... Sökte till en dokusåpa, ska man väl kunna kalla det. Musikdokusåpa som heter Fame Factory som gick i Sveriges TV3. Kom jag med dit. Så det kan vara en hel del som känner igen dig? Det finns en del som kanske, om du gräver riktigt djupt, så finns det kanske någon som minns att det var han finnen där. Så där var jag med då. I 2003. Och hölls kvar i 11 veckor, så jag hann bara en stund i TV-rutan. Vad var det då? Det var lite skrämmande. Jag höll en ganska låg profil i hela programmet. Så jag var ganska... Var det Bert som hade hand om det? Bert Karlsson var the boss. Biggest boss. Ja. Men känner du den här Marcus Öhn då? Ja, han kom in. Han var lite konkurrent för mig där. Han kom in senare tid där, Marcus Öhn. Ja. Fin kille, jag förstod. Han gick med ett band som heter Noise sen. Yes. Han var ganska sådär Magnus Ugglig, minns jag då. Ja. Gillar Magnus Uggla sådär. Okej. Men Fredrik? Ja. Hur gick det med Fredrik? Med Fredrik så gick det rätt bra, för jag träffade en producent som heter Lasse Andersson. Och så med mitt band som jag hade här i Finland så gjorde vi en skiva som släpptes här i Finland. Och så höll vi på att gigga ett tag med det bandet. Och sen flyttade min producent till Los Angeles. Och min producent och låtskrivarkompis. Så jag började skriva ett eget material. Eller jag började redan tidigare, men... Det gav fart i
arsle. Ja. Jag faktiskt så läste jag Ulf Lundells Värmen, en bok då, som han gav ut för några år sedan. Och det var den som egentligen fick mig att bestämma att nu ska jag göra en soloskiva. För den handlar om en äldre artist som våndas, ska han göra en skiva till eller inte. Och det är ganska mycket det här som så, det bestämde mig när jag blev grymt inspirerad av den här boken. Härligt. Mm. Och så jobbar jag, nu jobbar jag 3 år på skivan och den kom ut förra veckan. Congratulations! Thank you. Jag var sur här tidigare för jag åkte tillbaka till Stockholm på tisdag och fick jag releasefesten på onsdagen. Försökte få honom att flytta den men svaret blev nej. Tyvärr, men jag kommer att releasa det i Sverige sen nästa år faktiskt. Det har vi tummen upp för. Hur känns det då? Ny skiva ute? Ja, det känns jättebra. Alltså, jag har jobbat så pass länge och vad heter det? Den är väldigt personlig så att på något sätt så det känns nervöst också för man, när man gör ut så mycket av sig själv så. Jag tänkte just fråga om du känner att du blottar dig. Yes! Nej, alltså jag blottar mig på riktigt väldigt mycket och där är ju jag vet inte om det är en risk med det men det är alltid för att det är ju självupplevda grejer som man skriver om och som sen förhoppningsvis miljontals människor kommer att lyssna på. Så det är klart att man är lite spänd. Men samtidigt det är skönt för att jag får dra ett streck för den här liksom tillverkningsprocessen och nu får jag bara gå ut och visa vad jag har gjort. Leva med det. Mm. Kan du säga att materialet är mycket baserat på känslor? Eller mest? Mest. Känslor och erfarenheter och... Vi pratade tidigare om effekter att rynkor oftast kommer fram eller uppstår kanske. Mm. Av mycket såna erfarenheter och grejer. Han påstår att han var rynkig men... Grymt rynkor. Här ser ni en kille med erfarenhet. Nej, vi sitter mest och fjollar här och är jättetrevligt. Mm. Och jag fjollar det... brukar ha det. Menar vi inte att Fredrik är fjolla, utan fjolli använder vi då man spexar till lite. Mm. Det har ingenting med sexualitet att göra. Nej. I Finland alltså. En liten parentes. Det finns inga fjollor i Finland. Ja, nej men jag ville bara komma in och göra en liten grej med dig till bloggen för jag tycker att det är så sjukt cool att du har fått ut skivan. Jag vill gratta dig. Ja, tack. Jag tycker också att det är roligt. Du är fruktansvärt duktig. Ja, tack. Det är skoj att någon uppmärksammade också. Han har nog fått uppmärksamhet. Den spelas på radio bland annat. Finlandssvensk radio nu, men också på finsk radio. Mm. Och jag var med i Finlands största morgonshow i veckan. No shit! I God morgon Finland, som det heter på svenska då. Och det har väl 100 000-tals tittare. Så där intervjuar de mig på finska om min skiva som då är skriven. Alltså det, alla texter är på svenska och sådär. Så det tror jag inte händer så ofta i Finland, så jag var jätteglad över att de ringde och ville ha med mig dit. Det är stort. Mm. Större blir det. Får hålla tummarna för Feki nu. Jag klipper in låten här nedanför så att ni får gå in och lyssna och fundera lite. Vi ska... Är vi nöjda? Vi är väl nöjda. Mer kaffe. Nu börjar det bli kallt det här. Det är bra då så mycket. Vi ska snarvla vidare här en stund. Jag tror att det kommer att komma fler rapporter, Feki. För det går med din skiva och grejer. Men... Hej mamma. Tack för det. Bra mamma är inne på det. Får skicka länken. Puss och kram. Hej då. Hej.